Jag heter Bella. Jag heter Andrea. Jag heter Jonathan. Och vi kommer från Långsjö teater. Och vi har ett skapande skolaprojekt som heter Vår saga. Och i den så får ni i publiken vara med och bestämma vad som ska hända i sagan. Va? Är det de som ska bestämma? Ja, för vi har ju ingen aning om vad den ska handla om. Vad som helst kan hända. Vi vet inte hur den ska börja, hur den ska sluta, vad den ska handla om. Det kommer ni få bestämma åt oss. Och sen så kommer ni också att få vara med om en workshop där ni får testa på och spela lite teater också. Okej. Vi ses. Hej då. Thank you.